sick of this other bunch of creepy broke with the mystic style. Smoking on whatever, been a junkie since I was a child. Every time I think of that. Hur känns en stolpe i glöven före dig, Gustav? Jag tar stolpe vid. Bi. Men alltså han ska boosta mig till global. Ja. Oj. Throwing a grenade. 10 HP one. Car 10 HP. Ge mig Ace. Nice. Thank you. Kolla i båten. Oh my god. What the fuck? Oh my god. Ultimate disrespect. Vad fan gör du, viewer? Molotov! Och de har två bottar. Pusha ut. Vad i helvete? Any connector. Till där, alltså. Ingen mid. Jag kan kolla. Mitt spöke. Kappa. En där. Han sitter bakom bomben, du vet. Alltså, du vet. Där ja. Där. Inte där. Firebox. Där du sköt på. Där ja. En till vänster också. Jag kommer försöka gå bakom dig. Eller inte. En är Firebox. Han är död. Terrorists win. Lol. Vilken ace. I am bleeding. Lol. Alltså va? Ser du på det? Vilken sill det här. Det är fucking bullshit. Sluta äta din feta fitta. Sparka inte tänderna på den för fan. Du känner hela jävla chipsröv i handen. Pukar inte dem röv. Back away. Jobby 2 on B. Cock your ass. Remember, this isn't the guild house anymore. This is real life. Throwing fire. Deploying flashbang. Ja, oh, dude. Jag tycker att det är ont i cancer. It is clear for now. Oi! Oi! Kör bakom, gud, kör bakom. Skin, vet du. Backa. Vänta,
Shh. Oh my god. Han kommer gå i VT, han kommer gå i VT. Dämpa inte för fan. Rätten är i mitten. Planta i mitten så han måste ta den i mitten. Oh, yeah. Now I'm mute. Another one. Two shot. Three shot. Ace. It's going to connector. Ace, let him ace. Don't kill. Go hide somewhere. Let him kill everybody. Hide, let's do a hide and seek. Drop all weapons and do hide and seek. No! What the fuck are you doing here? Thank you guys, you are fucking amazing. Not worse this time. GG. Easy game, 53 kills. 3 kills. Fucking quick.